Rekordmånga 2024, ungefär lika många förra året och det är mindre än hälften av de som söker som beviljas. Hej och välkomna tillbaka till Fråga Magda med mig Filippa Flod och Magdalena Kowalczyk där vi svarar på dina frågor om privatekonomi. Precis. Sätt igång! Ja, då ser vi vad vi har i lådan idag. Första frågan, Sara undrar, jag tycker man borde få lära sig mer om ekonomi i skolan. Varför får man inte det? Otroligt välmotiverad, skarp fråga, Sara. Jag instämmer helt och hållet. Vi borde absolut få lära oss mer om privatekonomi, givet att det typ angår oss alla och det är väldigt många som kämpar idag. Det korta svaret är så här. Det står formellt i skolplanen, så Skolverket har ryggen fri. Därför att det står att eleverna ska vara utbildade och kompetenta konsumenter när de har fullföljt hem- och konsumentkunskapskursen. Men samtidigt så i den som hela skolplanen så är hem- och konsumentkunskapen det absolut minsta ämnet som finns. Alltså vi pratar promille av skoltiden. Och inom ramen för det ämnet så ska man ju också, vad jag kommer ihåg och vad jag har hört, så ska man fortfarande lära sig laga mat. Man ska hantera disk och tvätt och kanske inreda någon lägenhet och sådär. Och gröna svanen, sådana märkningar. Ja, men just det. Ja, så i praktiken så liksom förutsättningarna för era hem- och konsumentkunskapslärare att prata om privatekonomi är väldigt, väldigt dåliga. Jag föreläser faktiskt för lärare ibland och jag frågade innan jul precis här ett gäng hem- och konsumentkunskapslärare. Hur många använder Lyxfällan i undervisningen? Just det. Och jag skämtar inte. 7 av 10 räckte upp handen. Ja, det säger ju ganska mycket. Det säger en del om förutsättningarna i skolan. Så ja, bra fråga. Men lyckligtvis så finns ju den här podden, Fråga Magda, för att fylla eventuella luckor som lämnas i skolan. Så alla vinner! Ja, det är ju toppen. Men då hoppar vi vidare på nästa då. Marcus frågar, om man betalar alla räkningar men ändå har väldigt lite pengar att röra sig med, vad borde man göra? Ja, det är ju en fråga förstås. Då vill jag börja med att säga så här. Vi hade ju ett räkneexempel i något avsnitt här tidigare som handlade om budget. Just det. Där vi liksom räknade med så att säga genomsnittstal. Att så här, genomsnittssvensken spenderar en fjärdedel av sin disponibla inkomst på boende. Men jag faktiskt ställde följdfrågor till Marcus för att jag ville förstå liksom lite vad menar du. Och han har 27 000 före skatt men en hyra på 9. Så det betyder att hans hyra äter upp rätt mycket, en tredjedel av hans disponibla inkomst. Och sen så måste man ju äta, det vet vi. Så sammantaget är det så att efter baskostnader, alltså mat och hyra, om det går åt väldigt mycket pengar och det är tajt sen, då måste vi ju ändra någonting i vårt beteende. Och i de pengarna som går ut och boomers som jag säger, det är alltid de små, många utgifterna som du vet räknas ihop. Ja, men om man tittar noggrannare på, vad är de många små utgifterna? Jo, till exempel, man måste ha försäkring, eller hur? Försäkringsbolagsavgifter, eller försäkringspremier, det diffar jättemycket. Jag själv sänkte min egen premie med 70% vid årsskiftet. Därför att jag ringde runt och sa, hej, kan jag få lite olika offerter här? Och fick mycket bättre deal. För att, återigen, du är kund, alla bolag vill åt dina pengar. Så ring runt och spela ut mot varandra så kan du sänka dina försäkringskostnader. Samma sak med mobilabonnemang, bredband, allt som du abonnerar på som behövs. Det finns förhandlingsutrymme. Det finns förhandlingsutrymme därför att det är konkurrens på marknaden. Så det är det ena, att man kan spara även sådana nödvändiga kostnader kan du faktiskt trimma genom att förhandla. Sen, apropå nödvändiga, sen har man ju kanske lite nöjesabonnemang. Man unnar sig, vad vet jag, lite energidryck. Man unnar sig snus eller cigg. Fine om man har råd med det. Men om frågan nu är,
hur löser jag en budget som inte går ihop? Då måste man kanske titta på sitt kontoutdrag ett par månader tillbaka och vara lite sanningsenlig mot sig själv. Så här, hur mycket lägger jag egentligen på snuset eller abonnemangen? För faktum är, det går rätt mycket pengar på de där små vanorna varje dag, 30 dagar i månaden. Ja. Så att där finns det faktiskt pengar att spara. Och sen så vet jag inte om Marcus, har han fordon? Hur transporterar han sig? Har han en ny bil? Har han en gammal bil? Kan han kanske åka kollektivt också? Återigen, jag fattar att man vill ha bil och det kan vara bekvämt. Men återigen, om det är någonting som din lön inte riktigt räcker till, där finns det pengar du kan frigöra. Och slutligen, matvanor. Det är också så här, köper man bara i matbutik eller är det så att man unnar sig ute för att det är lite bekvämt? Det finns alltid pengar att trimma eller som att utrymme att frigöra även inom en ansträngd budget. Så länge man faktiskt bara är lite redig mot sig själv. Men det här är ju min fråga som jag har slängt in. Du har ju gjort Generation Skuldsatt och flera år av Lyxfällan. Och det pratas ju mycket om, men det är ju folk som har hamnat i skuld och har skulder. Och skuldsanering pratas det väldigt mycket om. Och det är jag lite nyfiken på, hur funkar det egentligen? Ja, otroligt bra fråga. Det råder stor okunskap, jag fattar, det är otydligt. Var har man fått lära sig det? Inte i skolan i alla fall. Skuldsanering är en så kallad andra chans som finns i Sverige. Skuldsaneringslagen har funnits ganska länge, den uppdaterades för ungefär 10 år sedan. Och tanken är helt enkelt att människor som har hamnat i en så pass allvarlig och djup skuldsättning att hur man än gör så kommer man inte kunna ta sig ur den, ska få en andra chans i livet. Hur går det till då? För det första så finns det lagtext som säger att man ska vara så kallad kvalificerat insolvent. Ja, ni hör ju. Det är terminologi. Det enda som är viktigt att komma ihåg, det är att man ansöker om skuldsanering hos kronofogden. Det är bara kronofogden som beslutar. Okay. Det finns företag som säljer skuldsaneringstjänster eller till och med snabblån som liksom paketerar sig som skuldsanerings... Nej. Skuldsanering, om man skulle beviljas den, ges av kronofogden. Men vad betyder då det här kvalificerat insolvent? Ja. Alltså, det betyder att hur du än gör... Så du har så mycket skulder och så dyra skulder att vad du än gör i ditt liv, du kommer inte kunna betala tillbaka dem. Till exempel när man har en väldigt stor skuld med en ränta som växer. Och så har man inte så mycket betalningsutrymme så att hur mycket du än betalar månad ut och månad in så växer skulden snabbare. Där är en situation där det är omöjligt för dig. Det är en sån person som kan bevilja skuldsanering. Men i praktiken så är det en handläggare som har juristkompetens på kronofogden som tittar individuellt på varje fall. Så det finns ingen liksom färdig mall för ja eller nej vilka beviljas. Och den här handläggaren kommer titta på hur länge har du haft dina skulder? Hur gammal är du? För att om du är ung, du har jättemånga år på dig, Filippa. Du kan betala länge. Du kan gneta på. Extremt osannolikt att du kommer bli beviljad. Hur nya är dina skulder? Är det så att du levde loppan och åkte på semester för 6 månader sedan och nu kommer på sig, nej det här var inget kul, jag har någon skuldsanering. Ja. Nej. Utan kronofogden vill i så fall se att Filippa hon har haft det kämpigt, hon har kämpat ett tag. Hon har försökt lösa sitt problem. Hon har skaffat sig en översikt över alla skulder hon har. Hon har kanske börjat sälja av grejer. Hon har tagit extra jobb. För att, förstår du? Du måste påvisa att jag har gjort allt jag kunnat. Men jag får inte till det. Och antalet ansökningar om skuldsanering ökar konstant. Andelen beviljanden sjunker. Okay. Så 2024 så var liksom rekordmånga som ansökte. Därför att det är väldigt många som vet att det finns något som heter skuldsanering. Men hur man får det är lite oklart. Och det låter ju väldigt nice att bara säga, nu har jag haft lite för kul. Nu vill jag få bort alla skulder. Men rekordmånga 2024. Ungefär lika många förra året. Och
det är mindre än hälften av de som söker som beviljas. Så att det gäller att komma ihåg så här, man måste verkligen, det här är ingenting som är lättvindigt beviljat. Det är också någonting som man högst sannolikt bara beviljas en gång i livet om man får det. Och vad är det som händer i praktiken då när man blir beviljad? Om man blir beviljad? Om man blir beviljad, precis, du har fyllt alla kriterier, då händer följande. Under en 5-årsperiod så tar Kronofogden allt från din lön utöver vad man kallar för förbehållsbelopp. Eller på vanlig svenska brukar vi kalla det för existensminimum. Så att du, Filippa, du får behålla din hyra. Och så beroende på om du har barn eller inte så får du behålla i runda slängar liksom mat och hygien och det mest basala, 6 000-ish. Resten, hela din lön, allt du tjänar, kommer Kronofogden ta för att fördela och betala dina skuldägare. Efter 5 år, när du har levt så knapert, så skrivs alla de skulder som du hade med dig in i den beviljade skuldsaneringen. Då försvinner de. Och sen ska man också tillägga att det finns 2 månader om året som är betalningsfria. Så december och juni så får du behålla hela din lön för kanske lite semestertrivsel och lite julklappar. Men det är alltså det är ett riktigt, riktigt tajt leverne i 5 år. Så att man ska inte tro att det här är så här en soft väg ut. Man kan liksom trolla bort sina skulder. Utan om man får det, osannolikt, existensminimum i 5 år, sen får man den här nya chansen i livet. Och så vill jag bara för tydlighetens skull säga till alla som tittar här att av ungefär 50 000 pågående skuldsaneringar förra året så var 107 stycken någon som är mellan 18 och 25 år. Så sannolikheten att du ska bli beviljad när du är ung extremt liten. Så är det. Ja. Hänger du med? Jag hänger med, men jag funderar på liksom, de som har lånat ut de här pengarna, då vad man nu har tagit dem med kanske jättehög ränta. Om det liksom är så att folk får, nu säger du ju att det inte är så många som får skuldsanering, men ändå de som får det, hur kan de här bolagen ändå gå liksom plus på att folk eventuellt, att hela lånen inte blir betalda liksom? Mycket bra fråga. Och som jag sa så är det så här, du blir inte beviljad skuldsanering i första taget. Så om du skulle få ett ja så betyder det att du har ju legat och taktat med en ränta. Bolaget som lånade dig pengar har fått tillbaka jättemycket stålar redan i form av räntor. Och sen så kan man också höra i Generationsskuldsatt hur de här bolagen, de räknar ju med ett litet mått av kreditförluster. Det ingår i affärsmodellen. Men det täcks mer än väl upp av de höga räntorna. Just det. Ja. Bra svar. Ja, på tal om ränta då så tänker jag, för vi har fått en fråga här. Vad är skillnaden på effektiv och nominell ränta? Också jättebra grundläggande fråga. En nominell ränta är den räntesats som anges för ditt lån. Det vill säga kostnaden för att du tar lånet. Så jätteenkelt räkneexempel är du lånar 1000 kronor på 10% ränta. Så i slutet av året ska du betala tillbaka 1000-lappen och sen 10% extra, så 100 kronor till. Just det. Det är liksom kostnaden för lånet och märk väl, det är också den nominella räntan som regleras enligt lag. Så det finns ett tak på liksom hur mycket nominell ränta får en kreditgivare ta. Men det vet ju alla att när man ansöker om ett lån så finns det ju något som heter kanske uppläggningsavgift och det finns aviavgifter, även om det absolut inte förekommer några avier idag när man skickar allting på mejl. Det förekommer, jaha Filippa, vill du ha lånet utbetalt nu och inte om 10 dagar? Nej, men då tillkommer en liten extra avgift här, förstår du. Fan och hans mosteravgifter helt enkelt. Och det som inte, och även om det inte är nu raljerar jag lite, men även om det inte är den här sortens bolag utan seriösa kreditgivare, så finns det just kringkostnader som också är relaterade till ditt lån. Så att det relevanta måttet för oss som konsumenter att titta på när vi jämför låneerbjudanden, det är vad är det för samtliga kostnader relaterade till de lånen. Så när man lägger på liksom, utöver den nominella räntan så lägger man på alla avgifter som man har
och sen slår man ut det som procent av lånet. Då får man den effektiva räntesatsen och det är det som är det jämförbara måttet. Hänger du med? Ja, jag hänger med. Och på samma sätt då, säg att det blir lite trassligt med ekonomin. Att så här, oj, nu märker jag att nu hänger jag inte med här. Oj, det blir tajt, jag har många skulder, jag vet inte, vad ska jag prioritera? Då ska man alltid göra en översikt över vad har jag för effektiva räntor på mina skulder. Och så betala av det som är dyrast. Först. Och även kanske när man då eventuellt tar lån så är det den effektiva räntan som man ska kanske fokusera på. Absolut. Ja. Om du tar ett lån, låt helst bli. Men om du tittar på olika låneerbjudanden så är det den effektiva räntan som räknas som är jämförbar. För att ni förstår ju annars själva att annars kan ju bank A säga vi har jättelåg ränta nominell, men i små bokstäver så skriver man, men vi tar jättemycket avgifter. Och så kompenserar man på det sättet. Och det är där som det har varit lite trassligt med lagstiftaren och Finansinspektionen och sånt där. Man måste liksom titta på helhetsbilden. Så du som konsument måste ha koll på vad är den totala kostnaden och jämföra på det. Bra. Ja, jag känner att jag har lärt mig mycket idag. Vad bra, det var meningen. Då ses vi igen nästa vecka och så får ni fortsätta skicka in era frågor till våra mejl och på våra... där står den. Ja, där står den. Ja. Och på våra sociala medier och i din DM också ju. Ja, vi hittar överallt allting. Tack för att ni har tittat. Ha det fint. Hej då. Ciao. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.